Ja, hej och välkomna ska det vara. Mitt namn är Johan, men även mer känd som Valpskott. Välkomna till min kanal. Jag tänkte berätta lite grann vad som finns på kanalen i form av videoserier. Mestadels på min kanal handlar ju om Minecraft. Och ja, ibland så kör jag med vänner. Nu såg jag dig. Ibland kör jag ensam. Hallå! Och det blir mycket Feed the Beast, men ja, vad ska man säga, på fredagar så kör jag även custom maps. Och 6 plus 5, det blir 11. Pang, så blir en etta där. Och sen har vi så det ska sluta på 1 i alla fall. Ah, vi ser. Rätt. Klapp mig, räkna matte. Och det är custom maps som mina tittare skickar in till min hemsida som finns på valpskott.se. Och ibland så händer det att jag spelar på den beryktade servern 90GQ. Men ja, det är vad som gäller när det gäller Minecraft då. Men jag har en annan videoserie som heter Let's Try. I den serien så testar jag alla möjliga spel. Ofta så handlar det om spel som jag köpt på Steam Rea, eller så är det gratis spel. Så är det någonting som ni blir intresserade av, så går det oftast att komma över dem ganska billigt eller gratis då. Så det är någonting jag kan rekommendera att hålla ögonen öppna efter. Men så gör jag även vlogs och unboxing videos ibland, så jag joktar upp och kikar och det har att bjuda på. Där håller jag på att täppa. Nu öppnar vi kartongen. Och här står det, thank you for believing. Det är lite vad ni har att förvänta er på min kanal. Så är det någonting av detta som är av intresse, så är ni välkomna att kika in någon video på min kanal. Ja, jag finns även på Twitter och Facebook. Och har ni absolut inget bättre för er, så går det även att ställa frågor till mig på Ask FM. Jag får tacka för mig. På återseende. Puss och kram. Hej då.